med denna har vi tre. Är det final också? Det är final. 9.30, okej. Den som är och vilar får hämta medalj. Kalla in dem. Vaktar! Typ ett enda huvudpoäng på hela dagen liksom, via tryckning, utan allting har varit att lägga till. Till. Någon som trycker fel. De trycker på olika. Någon trycker på fel knapp. Nej, det var rätt. Det var rätt knapp. Ska bara trycka.